Men hej kära följare. Ja, nu kom Glossyboxen idag. Jag har en prenumeration på Glossybox. Eftersom jag tycker det är så himla kul med att öppna hemliga gåvor. Så då tänkte jag, men Glossybox har jag råd med. En prenumeration. Som välkomstpresent gav så fick jag den här. Den kom i en separat kartong. Det är därför jag inte öppnade den tillsammans med er. Nu har jag väldigt dåligt luktsinne. Men jag känner att den luktar, som sagt. Jag vet inte riktigt vad det är så här body butter. Jag har aldrig använt sånt, men det är alltid roligt att prova tycker jag. Det är väl lite som body lotion, sånt här är väldigt kul. Så det var välkomstpresenten från dem. Men nu till den här. Åh, vilken fin. Åh, herregud, kolla. Nu ska vi se. Här står det på något språk jag inte förstår. Spelar roll. Ja, lite papper och så. Då ska vi se. Vad jag har fått så fint. Ansiktsmask är ganska fin. Som jag sa i en tidigare video, jag har lite svårt för ansiktsmasker för jag får så lätt utslag. Men det var med peel-off-masker, det här är ingen, vad jag kan se, inte en peel-off. Så man kan ju prova och se. Men det är roligt i alla fall. Ska vi se, vad är det här? Åh, smink. Sånt är ju alltid askul tycker jag att få. Och sånt här går ju åt liksom. Ja, superkul. Naglack. Jag tycker mycket om naglack. Lite enformigt att den är rosa. Men jag är inget emot färgen. Jag tycker bara inte om att det är, den är så könsstämplad om man ska vara rakt på saker. Men det är fint. Kommer jag använda det. Jag älskar naglack. Det här är också någon hudgrej. Aloe vera juice. Jag vet inte vad det är. Jag använder inte så mycket sånt här. Men det är roligt ändå. Jag samlar alla hudprodukter som jag inte använder. Så tänkte jag ska göra någon rejäl budgivning. Och det på Tradera. För det är sånt där som kan sälja. Oj, den här var lite skadad. Men det har inte. Åh, den doftar gott. Åh, herregud. Det här är lemon shower gel. Åh, vad den doftar gott. Alltså, typ såhär citrongodis. Eller något. Asgott, alltså. Gud, vad roligt. Åh, helt underbart, alltså. Så vad har jag fått? Jo, den här som välkomstpresent. Shower gel lemon juice. Aloe vera juice. Naglack. Smink. Och ansiktsmask. Roliga saker som det alltid är i sådana här hemliga boxar tycker jag. Så superroligt. Jag har prenumeration på det här så jag kommer öppna en glossy box mer ofta numera. Så ja. Men jättekul faktiskt. Nu ska jag plugga lite och så. Men vi hörs senare hörni. Ha det bra. Hej.